Sa han det? Verkligen? Mm. Han sa ingenting till mig i alla fall. Inte mig heller. Så han inte det till dig heller, så här. Shit, vad var det här? Jag vet inte, nu går de och kollar. Men det är ingen här. Det verkar inte vara någon här eller något. Nej, konstigt. Inte här heller. Inte här inne. Ja, det är Är vi inte igång? Det kan inte här. Shit, vad är det där? Nu får vi gå och kolla då. Följ med dit, Sara. Jag stannar här nere för säkerhets skull. Är det någon där? Gud vad läskigt! Var det ingen där? Nej. Scary. Sa du? Tänk om någon är här. Shit vad läskigt, det är bara vi här. Mamma och pappa är ju jobbar och vi skulle ju vara hemma själva. Förresten, vad vill ni ha till lunch? Burkmat. Är det bebisen?